fantastiska Mosquito. Fantastiska är också niondeklassarna i 2-mot-1. Men vänta nu, ska vi bara, för ni som tittar på den här kanalen och vill veta vad det står i tennisen, så har jag ringt upp en kompis nu. Okej, Peter, vad står det i tennisen då? 6-5 till Italien i femte set. Och Norman ska serva för Sverige. Okej, då har italienarna vänt, kan man säga. Okej. Ja, då får vi titta på 2-mot-1 nu så länge då. 2-mot-1. God kväll och välkomna till 2-mot-1. I slutet av förra programmet så gjorde Johanna Melén sin tredje guldrush, och då såg det ut så här. FM. Arbetarrörelsens internationella demonstrationsdag. BS. Tecknad insekt som sjunger i TV varje julafton. Benjamin Syscha, EB. Skrev och ritade Tant Grönt. Elsa Beskow, SS. Det är rätt. Han skrev Eddan och Heimskringla. MIS. Fotbeklädd listig katt i sagans värld. Mästerkatten i stövlarna, AD. Latin för herrens år, det vill säga år efter Kristi födelse. KW. Hon spelar den kvinnliga huvudrollen i Titanic. Kate Winslet. Det är rätt. I noll. Lovar man att älska varandra i kyrkan? I nödelust. Det är rätt. Ja. Så bra gick det alltså förra veckan, och Johanna kunde därmed åka hem härifrån med en språkresa till Frankrike, en tv-sportutrustning för 1 000 kronor och 800 kronor i kontanter. Och i den allmänna glädjeyran över detta så fick vi inte riktigt med de rätta svaren på de frågorna vi inte klarade av. Och de tänkte jag därför gå igenom nu här som lite inledning. FM, arbetarrörelsens internationella demonstrationsdag. 1 maj skulle det då stå för. Han som skrev Eddan och Heimskringla, han hette Snorre Sturlarsson. Och latinet för herrens år, det är Anno Domine. Och då har vi fått med allting. Då lägger jag den till handlingarna. Jag vänder mig om. Här sitter 3 nya glada tävlande som hoppas på att vinna minst lika mycket som Johanna. Jag säger hjärtligt välkommen till Ulrika Andersson från Brunnsåkerskolan i Halmstad. Och dina motståndare, de kommer från Teleborg Centrum i Växjö. Det är Johan Gustafsson och Axel Karlsson. Ni ser laddade ut. Ja. Har ni skakat hand med varann? Nej. Det brukar man göra innan viktiga matcher. Det gör alltid boxare, och jag menar ju inte att ni ska börja boxas eller så. Där upphör alla paralleller med boxningen. Ni kan reglerna, och vi ska inte dra ut på tiden, så jag bara säger att nu spelar vi 2-mot-1. Där har vi spelplanen, och det är bokstaven J som står och blinkar, så då är det där jag börjar. Och ni är med, alla 3. Vilket J är den mus som katten Tom brukar... Det är Johan? Jerry. Jerry heter den lille skojaren. Det är min favorit, jag håller alltid på honom av någon anledning. Då får du också välja vilken bokstav vi ska ta. F. Vilket F är det land i vilket Charles de Gaulle... Johan? Frankrike. Det är Frankrike. Charles de Gaulle och François Mitterrand har varit presidenter. Löd den fullständiga frågan. Vi tar en ny bokstav. Ä, tack. Vilket Ä är det svenska djur som ingår i landskapsvapnen för Gästrikland och Jämtland? Johan? Älg. Det är älg. Älgens konung, stor och stark, ja. Och vi tar ett C. Vilket C var den romerske fält här? Det är Ulrika. Cesar heter han, ja. Där hade frågan blivit ännu mer historiskt upplysande. För jag tänkte fråga vidare att, eller jag tänkte berätta vidare att han mördades vid ett senatssammanträde i Pompejus teater. Det är det här berömda citatet, ni vet.
Hans kompis Brutus kom och körde kniven i ryggen på honom. Och då vände han sig om och sa, även du min Brutus. Vilket tyder på att det har varit fler fram och kört knivar i honom innan kanske. Jag vet inte, men man ska inte gå på den teatern, den saken är klar. Vart ska vi hen? Ett V, tack. Det ska du få. Vilket V var säte för den franska senaten 1800... Det är Johan. Versailles. Versailles, där satt de. Och där slöt man också fred med Tyskland efter första världskriget. Vi tar ett B. Vilket B är valören på den medalj Sverige... Det är Ulrika. Brons. Brons är det, ja. Jag hade tänkt komma in lite där på fotbolls-VM i USA. Det vill vi gärna, vi som gillar fotboll, för då gick det bra för oss. Ett A, tack. Vilket A är hon i kören som sjunger i lägsta... Det är Johan. Allt. Allt är hon, ja. Hon som sjunger lägsta registret är alltså motsvarigheten till basen på den manliga sidan. Vi tar nya bokstäver, eller i varje fall en. Ett P, tack. Vilket P är ett konsumentprogram på TV? Johan? Plus. Plus heter det. Konsumentprogrammet Plus, där Sverker Olofsson står och kastar undermåliga saker i en liten soptunna. Och på samma sätt kastar jag den frågan i min lilla soptunna. Nu blinkar de röda lamporna och det betyder att Johan och Axel har en möjlighet att ta hem första ronden. Vi tar ett U. Du tar ett U, då ska du få ett U. Här kommer det. Vilket U är den oftast gula vätska som utsöndras från njurarna? Urin. Axel? Urin. Urin är svaret på den frågan. Och därmed har alltså Johan och Axel vunnit den första ronden i den här matchen. Men varje match går ju i bäst av tre ronder, så det kan ju hända mycket här, Ulrika. Får vi hoppas. Ja, det ska hända väldigt mycket tycker jag. Du har sagt att du har mycket otur. Ja. Ja. Du tror inte det är det? Det kan inte vara det nu. Nej, nej. Det var det att ibland är man den där hundradelens sekund senare. Det hänger på mycket små marginaler här. Du har också sagt att du gillar inredning. Ja. Flytta runt möbler. Ja, flytta runt det mest. Flytta på hyllor och soffor och sådär. Ofta? Ja, ganska ofta. Du har hjul på alla möblerna då för säkerhets skull? Nej, mamma får hjälpa till att bära. Ja. Brukar det bli bra? Är du alltid nöjd när du har bubbat om? Nej, då hade jag inte bytt igen. Nej, då har du ju rätt till. Det var den dummaste frågan jag har ställt i den här programserien. Jag pratar omedelbart med Johan istället. Johan, slarvig? Ja, det tror jag i alla fall. Ja. Jo, då undrar jag om det är slarv som ligger bakom detta att du bor i Växjö men håller på Malmö FF. Är det rent slarv bara? Nej. Vad har stackars Öster gjort för ont? De är väl för dåliga. Ni är för dåliga, ja. Ja, vi ska inte bli för mycket på detta, men det höll du med om, Axel, där. Ja. Du är också från Växjö. Ja. Har ni ingen patriotism någonstans? Nej, inte för fotbollslaget i alla fall. Inte för fotbollslaget. Det är annat när det gäller handboll. Ja. Där är du en fena i målet, har jag hört. Ja. Vad är det, Smålands bästa handbollsmålvakt? Med Smålandslaget i alla fall, så. Ja, så då är man väl bäst. Rimligen. Får hoppas det. Ja, det tycker jag man ska få en applåd för. Mycket bra. Vi ska hålla ögonen öppna också och titta på spelplanen i rond 2. Och där har vi den och bokstaven B blinkar. Ni är med, alla tre? Ja. Vilket B är dels en chef, dels... Det är bas är det, Ulrika. Ett O, tack. Ett O, det är ett mycket omdömesgillare val. Vilket O är en sten som kan vara färglös, mjölkvit, grön, blå, röd, svart eller skimra i alla regnbågar? Det är Johan. Opal. Opal heter de. I alla möjliga färger. De är rätt mjuka så man brukar skydda dem med ett litet skal. Kan jag berätta för dem som är intresserade av ädelstenar. Vilka bokstäver är du intresserad av? Ett V. Då ska vi börja med det. Vilket V kan vara automatiskt på en bil, men det är Axel. Växel. Det är växeln som kan vara automatisk. Då tar jag T.
I vilket T tävlar man i ryck och stöt? Tyngdlyftning. Tyngdlyftning är det. Det är mycket intressant. Det är mycket intressant. Jag vet inte om ni har kommit dit i fysiken. Men det är ju så att den energi som går åt för att lyfta upp någonting, den får man tillbaka när man lyfter ner igen. Vi har precis börjat med det. Ni har börjat med det. Så därför begriper jag inte varför tyngdlyftare är trötta efteråt. De borde vara precis lika utvilade som när de kom. Vi ska inte fördjupa oss i det, vi ska ta en ny bokstav. R, tack. Vilket R bör man ha på sig för att synas bättre om man... Reflex. Reflexer ska man ha. Då syns man bättre i mörker nämligen. Ett D. Vilket D är ett slott på Lovön i Mälaren? Sedan 1982 är det kung... Johan? Drottningholm. Det är Drottningholm. Sedan 1982 är det kungafamiljens bostad. Ja? Ett N, tack. Då tar vi det. Vilket N ska du förena nytta med? Det är Ulrika. Nöje. Nöje. En mycket bra grundinställning. Visst ska man det. Ett E, tack. Då kommer det. Vilket Ä var enligt sägnen en lodrät bergskant där gamla och orkeslösa skulle kastas eller kasta sig ut? Det hette ättestupa. Där slängde man ut de gamla. Det var någon sorts föregångare till det moderna pensionssystemet. Alltså. Vi tar ett nytt Ä. Vilket Ä är en nordskånsk stad strax norr om Helsingborg? Ulrika? Ängelholm, ja visst är det det. Och nu blinkar Ulrikas glada gula lampor. Ja, då får vi ta ett I, tack. Ja, visst får du det. Vilket I är namnet på det lilla ordet att i exemplet att svara? Det heter infinitivmärke. Det känner ni igen, va? Ja. Ja. Jag tror vi klipper bort det så blir inte er svensklärare sur på er. Vilket I är det folkslag som hotas av, Ulrika? Indianer. Det är indianerna. Jag måste ju för tittaren säga, berätta vad frågan är, för alla är ju inte lika clairvoyanta som Ulrika. Vilket I är det folkslag som hotas av skogsavverkningen i Amazonas? Och där tror jag nästan man kunde få rätt för allt. För det är ju regnskogarna och ozonhålet och alltihopa. Jag menar, indierna är också hotade av det. Och islänningarna och allihopa. Men det var indianerna som stod där. Och det innebär att ställningen i den här matchen numera är 1-1. Om vi tittar lite grann på poängen, man får ju 25 kronor för varje rätt svar nämligen. Så har Ulrika 175 kronor, medan Johan och Axel har 275 kronor. Och det är då 275 kronor var, eftersom de ju är två. Och då är det väl inte mycket att vänta på, utan vi sparkar igång den avgörande ronden här nu. Nu hänger det alltså på denna tredje rond och jag säger bara lycka till allihop. Och då blinkar snart en bokstav och den som gör det heter G. Vilket G är Nordens bäst bevarade medeltidsborg, belägen utanför Simrishamn i Skåne? Johan? Glimmingehus. Det är Glimmingehus. Det är alldeles rätt. Byggt efter en skotsk modell. Då vill vi ha ett T. Vilket T är en teknik att filta ull för att till exempel göra socker och mössor? Tovning. Jag hade aldrig hört talas om det heller. Tovning. Jo, man bearbetar den med tvål och vatten. Det trodde jag hette tvätta. Ja, så blir det tydligen lite luddigare och sådär och varmare. Vi bryr oss inte om det. Det är inte tillräckligt kallt. Här kommer ett nytt te. Vilket te är dels ett tallriksunderlägg och dels ett annat ord för... Tablett. Tablett är det, ja. Ett annat ord för piller hade jag tänkt hjälpa till med, men det behövdes inte. Ett te. Ja. Vilket E
är ett 300 meter högt torn. Eiffeltornet. Ja, det är Eiffeltornet. Du måste, gissar du, eller visste du att det är det enda tornet som är 300 meter? Ja, det var inte så svårt när det började på E. Det underlättar lite grann, det gör det. Det byggdes till världsutställningen i Paris, hade jag tänkt fylla på med. Vad vill du ha för bokstav nu? Ett H. Då kommer det. Vilket H är den ö i Stockholm där riksdagshuset ligger? Det är Johan. Helgeandsholmen. Det är alldeles riktigt. Helgeandsholmen. Och då ska vi vandra vidare till vad då? Ett F. Vilket F får den som är ful i en basketmatch? Foul. Foul heter det, ja. Ett år då. Ett år. Vilket å är den stad som på finska heter? Åland. Axel. Åland. Nej, Axel. Det är ingen stad. Det kommer igen nu, Ulrika. Ja. Jag läser om hela frågan för dig och endast för dig. Vilket å är den stad som på finska heter Turku? Det hjälpte inte. Det hjälpte inte. Åbo heter den staden. Vi tar ett nytt å. Vilket å, och ni är med, det gäller alla tre. Vilket å var den maskin som förut... Ulrika? Ångmaskinen. Det var ångmaskinen, ja. Som till exempel drog tåget förr i världen. Ett P. Vilket P är det particip som slutar på... Ulrika? Perfekt. Nej, det kan jag inte godkänna. Eftersom det inte är riktigt rätt, nämligen. Då går frågan över till Johan och Axel. Vi får höra den i lugn och ro. Vilket P är det particip som slutar på ändelserna ande eller ände och används som adjektiv? Presens. Presens, Johan. Det är vad det är. Presens particip. Och då får du bestämma bokstav. Då tar vi ett A. Du tar ett A. Varför inte? Vilket A är den man som anses ha kristnat Sverige? Det är Ulrika. Ansgar. Det var Ansgar, ja. Glad kamrat från Tyskland. Ett U. Vilket U är landet där flaggan från 1775 hade 13 omväxlande... Det är Johan. USA. Det är USA, ja. Levar ändå och nu har den 50 stjärnor också. Och nu har de bestämt att man får inte öka antalet ränder utan bara stjärnorna. Ett D. Vilket D är det luftfyllda hjulets viktigaste del? Nämligen det yttre hölje som ger hjulet dess... Johan? Däck. Däck är det, ja. Det var en av de där som... brukar vara väldigt konstigt formulerade, men som inte är så knepiga när det kommer till kritan. Nu blinkar de röda lamporna, vilket betyder att Johan och Axel har en chans. Kan vi få ett M? Ett M. Vilket M kännetecknas av intensiva anfall av huvudvärk? Det är Johan. Migrän. Migrän är det, ja. Och då betyder detta att Johan och Axel har gått segrande ur den här matchen med de mycket knappa siffrorna 2-1. Ja, Ulrika, det innebär ju också tyvärr att våra vägar skiljs här. Men vi kanske träffas i något annat sammanhang. Jag hoppas att du har haft det kul i alla fall. Du har vunnit 250 kronor. Du får ett lexikon antingen som bok eller som en CD-romskiva. Du får en alldeles förtjusande vacker 2-mot-1-tröja. Och du får en mycket värmande applåd av publiken. Ja, kamrater. Då är det dags för en liten guldrush, skulle jag vilja säga. Har ni bestämt vem av er som ska börja? Ja. Du ler mycket när du pekar på Johan, Axel. Ja. Johan, du åtar dig detta uppdrag. Ja. Ja, det är bra. Då säger jag att du är välkommen fram till den heta hexagonen.
Och då ser det ut på det där sättet. Och din uppgift är att bygga en sammanhängande väg, eller länk, från vänster till höger över spelplanen. Den behöver inte se ut på det sättet, men det är ett exempel. Du har en minut på dig och klockan startar när du talar om för mig vilken av rutorna till vänster som du vill börja i. MB. Alpernas högsta berg. Mont Blanc. Det är rätt. OS. Arrangerades i Stockholm år 1912. Olympiska spelen. Det är rätt. Följs ofta av uttrycket tand för tand. Öga för öga. Det är rätt. TK. TV-serie som utspelar sig i Mälarviken. Tre kronor. Det är rätt. KON. Städer som träffats av atombomber. MD. Då ska mamma uppvaktas. Mostad. Det är rätt. Från och med idag kommer du att vara en mycket eftersökt person. Då gäller det att vara tillgänglig. Bäst för alla beundrarbrev och Hollywood-erbjudanden är en personsökare med textfönster. Och vad som är bäst för dig är bäst för oss. Grattis! Så, då kan du återta din plats efter detta mycket välförrättade värv. Jag brukar ju använda den här lilla stunden till att städa upp, att gå igenom de frågorna och svaren som vi inte klarar riktigt av. Och det är ju lätt gjort denna gången, Johan. Det var bara en. De här städerna som har träffats av atombomber. Hiroshima och Nagasaki. Nu är det, då kommer alltid den minen. Oh. Visst. Men det är ju nämligen som så att det är inte alls lika lätt när man står här framme, ljuset har sänkts och man vet att klockan tickar. Så när man sitter lugnt tillbaka lutad bakom panelen. Men det gick ju jättebra. Och det har också gått bra för er nya motståndare att ta sig hit. Jag säger välkommen till Jonas Häggström från Hålavägsskolan i Kungsbacka. Och du är mycket väl förtrogen med reglerna. Ja. Ja. Du har inga frågor att ställa. Det är jag som ställer dem. Så att då drar vi väl igång den här matchen helt enkelt. Det gör vi. Vi spelar 2-1. Där kommer spelplanen och där blinkar ett Y. Och ni är med, alla tre, va? Vilket Y är den metod man använder för att få ett skott från till exempel äpple att växa fast på ett... Det är Jonas. Ympning. Ympning är det. När man får det växa fast på ett annat trä än där det egentligen började sin bana, så att säga. Ett B, tack. Ja, visst. Varför inte? Vilket B på överarmarna försök... Det är Jonas. Biceps. Det är biceps. Det är det som många försöker förstora genom att lyfta skrot. Och en del gör det genom att äta skrot som steroider och annat elände. Men det ska vi inte gå in på. Vi ska gå in på en ny bokstav. T. Ja, visst. Vilket T är en periodisk publikation? De första handskrivna förekom redan i kejsar... Det är Johan. Tidning. Det är en tidning helt enkelt. Visst är det. Och... Då tar vi ett R. Du tar ett R. Vilket R leder och instruerar skådespelarna i... Johan? Regissör. Det är regissören, ja. I film- och teaterns underbara värld. S, tack. Ett S ska vi ha, och det kommer här. Vilket S är den manliga världselit som är uppe och vänder på 6 meters höjd? Det är Jonas. Stavhopp. Ja, visst är det det! Stavhopparna! De är uppe och hoppar på de höjderna. Och då blinkar de gula lamporna här. Ja, ett U, tack. Och då vill du ha ett U som ett... Som ett svar på den blinkningen. Men ni är med alla tre. Vilket U är ett slutet utrymme av eldfast material avsett för värmning av mat? Johan? Ugn. Det är en ugn, ja. Det är det. Det artar sig till en mycket spännande match, detta. Vi ska gå vidare till... Vi tar ett V. Vilket V var i Norden benämning på den sista perioden av... Johan? Vikingatiden. Vikingatiden var det, ja.
Den sista perioden av järnåldern hade jag tänkt komma fram till där. Men det behövde inte jag, nu blinkar de röda. Det svänger fort. Och det kan svänga hur mycket som helst nästan. Ett O, tack. Att ni har en chans att avgöra, och det tror ni kan ske genom ett O. Vilket O är ett större kirurgiskt ingrepp? Det är Jonas. Operation. Operation är det då, ja. Och då är det du som har tagit över initiativet. Ett K, tack. Du tar ett K. Det tyckte jag var ett klokt drag. Men ni är med. Det gäller alla. Vilket K kan sättas efter gardin? Jonas. Krok. Nej. Och det förstår du när du hör hela frågan, va? Som nu alltså då går över till Johan och Axel här. Och ni får höra hela frågan i lugn och ro. Vilket K kan sättas efter gardin, släng och regn? Och det blir inte lättare av det. Men nu kan du det. Kappa. Kappa, ja. Men nu gälls det inte längre. Det är förargligt med regler, men man måste ha dem. Vi tar ett nytt K. Vilket K är den idrottsgren där man talar om dubbel axel och trippel flip? Det är Jonas. Konståkning. Visst är det konståkning. Visst är det konståkning. Jag har alltid tyckt det är en grym sport. Tycker ni inte det? När de har åkt och sen så ska domarnas siffror komma. Och så visar de närbilder på de här stackarna. Och de måste sitta och le hur taskiga domarna än är. Det tycker jag är grymt. Nu blinkar det igen ju. Och nu är det de gula. Ett H, tack. Ett H. Ett H. Vi tar och klämmer ett H. Vilket H är efternamnet på den skådespelare och trollkar som i förnamn heter Karl Einar? Och det är Jonas. Häckne. Han heter Häckne, ja. Och därmed har Jonas vunnit den första ronden. Hur den här matchen kommer att gå, det får ni veta i nästa vecka. Mina lampor blinkar och de säger att tiden är ute. Ni är välkomna tillbaka nästa fredag. Då ses vi igen. Tack för ikväll. För er som inte vet det så kan jag berätta att Sverige leder med 1-0 över Italien i Davis Cup-final sedan italienarna tvingats bryta. Spännande fortsättning följer där. Spännande fortsättning följer på TV-kvällen här för de som vill. Trevlig helg. Hej då!